Hej! Jag heter Didrik van Honaker och jobbar som jourhavande biolog på Naturhistoriska Riksmuseet. Svampar är kanske något man framförallt förknippar med hösten. Men även på våren finns det en del och ganska häftiga svampar man kan hitta ute i naturen. Bombmörkler, skärlakansröda vårskålar och den kanske allra mest kända vårsvampen, stenmurklan. Här har vi hittat stenmurkla precis i förorten mellan pendeltågstationen och bilvägen här. Att det är en stenmurkla kan man känna igen på att den ser ut lite grann som en hjärna, en mörkbrun hjärna som har ploppat upp i marken. Stenmurklan har länge ansetts som en delikatess, men råa är de väldigt giftiga och senare års forskning har visat att även om man kokar eller torkar dem så finns det en betydande del av giftet kvar. Så idag rekommenderas inte stenmurklorna alls som någon matsvamp. Det har också visat sig att de kan ge mera långsiktiga skador som cancer och skador på fortplantningen. Men häftiga är de ju hur som helst. Det är verkligen en cool svamp att hitta ute i naturen. Om man tar och skär i turen så här, så kan man se hur det ser ut inuti. Att den är helt ihålig. Stenmurklan är släkt med andra skålsvampar. Och den kan man egentligen säga att det är som en skålsvamp som har vänt sig ut och in. Namnet stenmurkla eller mörkla kommer faktiskt ursprungligen från morot. Samma ord som morot. Och det är för att den betyder att något som liknar en morot. Och då kan man ju undra, hur kan det här järnaktiga grejen påminner om en morot. Men det är själva verkligt toppmurklan, en släkting alltså, som påminner om morot. Och på engelska så kallas toppmurklan för morel och stenmurklan för falsk morel, alltså false morel. Ut och leta coola svampar även på våren alltså, men ät inte stenmurkling.